Hej! Det är jag som är Skogsmulle. Och jag ska berätta sagan om Skogsmulle och den röda fjädern. Det var en härlig dag i skogen. Solen sken och vinden i träden lät som musik. Humlorna surrade och fåglarna sjöng. Någonstans hördes en hackspett trumma. Ljudet ekade mellan de stora träden. Nere på marken jobbade myrorna hårt. De bar på barr, små kvistar och barkbitar till sin myrstack. Hela skogen var full av liv och det doftade tungt av varm jord och söta blommor. Plötsligt tog vinden i och det började susa rejält i trädkronorna. Ekorren stannade förskräckt upp på sin väg upp för tallen. Instinktivt kände alla djuren att något var på gång och drog sig snabbt undan. Ett mörkt moln gled fram och plötsligt slet vinden i trädtopparna så att de nästan böjdes mot marken. Åskknallarna ekade mellan bergväggarna. Och regnet föll tungt och smattrade. Hela naturen skakade. Nyckelpigorna kunde knappt hålla sig kvar på sina grässtrån som svängde fram och tillbaka i den hårda vinden. På sjön gick vågorna höga och slog mot stenarna på stranden så skummet yrde. Hela naturen var i uppror. Plötsligt slog blixten ner, rakt i en sten. Pang! Ett vitt sken lyste upp hela gläntan och det dundrade så högt så att djuren darrade i sina gömmor. Lika plötsligt som stormen dykt upp försvann den igen och det blev alldeles tyst. Solen tittade fram och dimman skingrades. Hej, kolikock! Hördes en liten röst bakom den stora stenen. Ekorren klättrade nyfiket ner från sitt träd. Hararna tittade upp ur sina hålor. Vem var det som plötsligt hade dykt upp från ingenstans? Hej, kolikock! Hördes det igen, denna gången starkare. Ljudet färdades i skogen och långt bort bland bergen svarade ekot. Hej, kolikock! Hej, kolikock! Hej, kolikock! Djuren på marken, fåglarna i luften och fiskarna i vattnet hejdade sig och lyssnade. Ett rådjurskid vågade sig fram och nosade på den lilla varelsen som låg i den mjuka mossan bakom den stora stenen. Skogsmulles hår stod åt alla håll.
och ögonen plirade vänligt på alla djuren. En talgoxe landade på Skogsmullers utsträckta hand. Hej på dig! Vad fin du är! Skogsmulle kände sig glad. Djuren var hans vänner och skogen hans hem. Han reste sig ivrigt upp. Men han hade ju inga kläder. Skrattande tittade han ner på sin kropp. Djuren förstod precis, som på en given signal, satte alla igång och jobba. Fåglarna hämtade blad från skogens olika träd. Spindlarna skyndade sig att spinna trådar. Och myrorna samlade långa barrnålar. Alla skräddarna i Skogssjön hjälptes åt att sy. Snart kunde Skogsmulle sätta på sig en mjuk och härlig mossgrön dräkt. Men Skogsmulle behövde en svans också för att kunna hjälpa till att hålla rent i naturen. Sorkarna och skogsmussen skyndade sig att gnaga trådar av rötter till en jättefin svans med en tofs på. Men hur skulle svansen få plats? De förnuliga tvestjärtarna klippte ett runt hål i baken på Skogsmulles byxor. Där svansen passade perfekt. Och skräddaren sydde raskt fast den. Skogsmulle blev både glad och stolt och speglade sig i bäcken intill. Från björken hade det fallit en bit näver. Den är ju perfekt. Titta vilken fin näverhatt. Skogsmulle plockade upp näven och formade den som en strut och satte den på huvudet. En orre flög över gläntan och tappade en fjäder. Fjädern singlade ner i smutspöl på marken. Oj, oj, oj. Skogsmulle försökte torka av fjädern mot lingonriset, men fjädern färgades alldeles röd av några mosade lingon som satt kvar från förra året. Det gjorde ingenting, tyckte Skogsmulle. Den är ännu vackrare nu, utbrast han och satte den röda fjädern i den vita näverhatten. Tack alla vänner! Skogsmulle var redo att börja utforska skogen och gav sig iväg från gläntan. Hararna, ekorrarna och fåglarna följde nyfiket efter. Marken var full av mossa och mjuk att gå på. Men här och där stack det till i fötterna av kottar och granbarr. Det var inte så lätt att gå barfota i skogen. Man vänjer sig nog, tänkte han och drog ut en sticka från tån. På sin väg mötte Skogsmulle flera djur. Han hälsade på skalbaggarna, gräshopporna och vårtbitarna. Han vinkade till fjärilarna och myggorna.
och till skogssorken och näbbmusen. Till och med den skygga räven vågade se fram från sin lya under trädroten. Skogsmulle kom strax fram till ett stort, vackert träd. Två barn stod och kramade det och stirrade förvånat på Skogsmulle. Hej, kollikock, hälsade Skogsmulle på barnen. Vad skoj, de såg ut nästan som Skogsmulle själv. Vilka är ni? Jag heter Anna och det här är min bror Sten. Vi har gått vilse i skogen och hittar inte hem. Anna hade tårar i ögonen. Jag ska hjälpa er. Jag är Skogsmulle, barnens vän i skogen. Säg bara vart ni bor. Barnen berättade att de bor i stugan nere vid sjön. Precis där solen brukar gå ner och färga himlen alldeles röd på kvällarna. Skogsmulle visste precis hur de skulle hitta dit. Solen går ner i väster, eller hur? Nu måste vi bara ta reda på åt vilket håll det är. Titta! Skogsmulle pekar på den stora myrstacken. Skogsmulle visste nämligen att myrorna tycker om sol och värme. Därför brukar de bygga sin myrstack till söder om någonting. Den stora myrstacken badade i sol på ena sidan om en ståtlig gran. Nu visste de vad söder var. Titta! Här är en ledtråd till. Skogsmulle la handen på en stor sten. Ena sidan av stenen täcktes av mjuk grön mossa och stickiga lavar. Mossan gillar när det är mörkt och fuktigt. Så den tycker bäst om norrsidan, förklarade Skogsmulle. Nu visste Skogsmulle och barnen väderstrecken. Norr, söder, väster och öster. Färden hemåt kunde börja. Efter en stunds vandring kom gänget fram till sjön. Och där låg stugan. Sten, kan inte du ge dina näbbskor till Skogsmulle så att han inte behöver gå barfota? Föreslog Anna. Sten skyndade sig hem och hämtade skorna. Nu slapp Skogsmulle att få så många stickor i fötterna. Åh, tack! Men vi ses väl snart igen? Jag har så mycket jag vill visa er i skogen. Ja, såklart! Anna och Sten kramade om sin nya vän. Men var hittar vi dig? Bara ropa. Hej, kollikock! Så kommer jag. Skogsmulle vände tillbaka till skogen och alla sina vänner, djuren. Imorgon väntade fler äventyr. Följer du med?